när det blir för spretigt i livet så kan jag tänka på de här somrarna i Finland som barn när vi var kärren, säger man, när man åkte till skärgården där min mormor och morfar hade sommarhus. Så känner jag doften och jag hör de här, det var inga räserbåtar då utan det var pup, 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 båtarna ute på fjärden och bastun. Då känner jag att det händer någonting. Att det blir också, jag tänker mer på Finland idag än vad jag gjorde under min uppväxt. Som någonting som jag tänker har format mig.